I Bibelns första vers står det: I begynnelsen skapade Gud. Och sen på hebreiska Hamashim v'et haaretz, vilket ordagrant betyder himlarna och jorden. I Bibeln är det en formulering som ofta uttrycker totalitet, i detta fall kosmos. Svensk bibel översätter därför: I begynnelsen skapade Gud universum. Och därmed presenterar sig svensk bibel redan i Bibelns första vers. Jag blev klar med Nya testamentet år 2012. Och efter ett tag så fortsatte jag med Gamla testamentet och till slut blev hela Bibeln färdig 2023. Svensk bibel är nu en komplett bibel. Vad är svensk bibel? Jag ska kort nämna 3 saker som besvarar den frågan. 1. Var befinner den sig teologiskt? 2. Var befinner den sig stilistiskt? Och 3. Vad utmärker den? 1. All bibelöversättning påverkas av bakomliggande teologi. Och svensk bibel är en översättning som baseras på en trosgrund som kan sägas vara evangelikal, konservativ, protestantisk, ganska så luthersk, delvis reformärt och även baptistisk och karismatisk. Man kan sammanfatta och säga att svensk bibel har en ekumenisk karaktär och står på klassisk kristen trosgrund. Man kan också säga vad den inte är. Den är inte liberal i sin tolkning och översättning. Eller som det heter nu för tiden, progressiv eller woke. Och så går vi till punkt 2. Var befinner sig då svensk bibel när det gäller det stilistiska? Vi kan se på denna beskrivning. På ena sidan, ena ytterligheten, har vi parafrasen, den fria översättningen. På andra sidan har vi det ordagranna. Och i mitten så har vi dynamisk, idiomatisk översättning som det ofta kallas. Om vi plockar in 4 översättningar här så har vi längst till vänster Bibel 2000, den statliga översättningen, som är mera en dynamisk översättning, ibland parafrasisk. Och vi har den andra svenska översättningen, folkbibeln, som befinner sig ungefär 1/3 in mot det ordagranna. Och så har vi 2 engelska. Vi har New International Version, som är mera en dynamisk översättning men ungefär 1/3 in mot det parafrasa. Och vi har New American Standard Bible som är mera en ordagrann översättning. Om vi då lägger till svensk bibel så blir den placerad precis i mitten. Men det betyder inte att den är fastlåst här. Ibland så går den över tillsammans med NIV. Ibland kommer den tillsammans med Bibel 2000, ibland till och med längre än så mot det parafrasa. Och även mot den andra sidan rör den sig. Tillsammans ganska ofta med folkbibeln, förbi New American Standard Bible och till och med blir den mest ordagranna av alla här. Men som regel, oftast, så befinner den sig här 75% av tiden ungefär. Och det är inget speciellt med svensk bibel, det gör alla översättningar. Bibel 2000 rör sig också mot mitten. NIV lika så. Folkbibeln rör sig mot mitten och in mot det parafrasa ibland. New American Standard Bible rör sig också ungefär hit till det dynamiska.
Men Svensk Bibel är alltså en lagom översättning, precis i mitten. Så det tredje till slut. Vad utmärker Svensk Bibel? En bibelöversättning har ju inget berättigande om den inte kan bidra med något mer än det som redan finns i befintliga översättningar. Men Svensk Bibel bidrar i flera avseenden. Den är inte anpassad efter nutida värderingar och normer. Det är ju så att i världen kommer och går olika slags föreställningar, idéer och ismer. Men Svensk Bibel har vägletts av himlen, inte av jorden. Själva språket är förstås jordnära, i meningen modernt och tidsenligt. Där har en anpassning skett, men sekulära värderingar har Svensk Bibel inte trängt in i texterna. Det innebär till exempel att den inte har accepterat ett könsinkluderande språk där man och kvinna placeras på samma jämställda plan, vilket tyvärr är ganska vanligt i nutida bibelöversättningar. Svensk Bibel har valt att respektera och bibehålla den tydliga maskulina tonen som finns i de heliga texternas grundspråk. En annan sak som utmärker Svensk Bibel och som gör den unik för svenskt vidkommande, det gäller gudsnamnet. I svenska översättningar så används traditionellt ordet Herren när det står Jahve, J-H-V-H, i Gamla testamentets grundtext. Men nu för första gången i svensk bibelöversättning så skrivs istället Jahve. Svensk Bibel synliggör därmed själva namnet på den Gud som verkar i Bibeln. Det sker inte varje gång som ordet förekommer i grundtexten, men vid rätt många tillfällen när det är lämpligt utifrån sammanhang. För att läsa mer om de här två sakerna som jag kort omnämnt så kan du gå till svenskbibel.se och klicka på kännetecken. Där kan du också läsa om flera andra saker som utmärker Svensk Bibel. Vi lever i mörka tider i Guds församling och det är lätt att hamna vilse. Men Svensk Bibel vill vara en fyr i mörkret. Den vill lysa upp den väg som leder till den tro som en gång för alla har överlämnats åt det heliga. Svensk Bibel är inte felfri, vilket ingen översättning är. Men under alla år som jag arbetat med översättningen har jag strävat efter att vara objektiv och trogen texterna. Texter som utgör Guds heliga och levande ord till mänskligheten. Så jag hoppas och ber att översättningen ska bli till välsignelse för Guds församling i Sverige.